Jag heter Rebecka, är 33 år, bor i Jönköping och har ridit här på Voltryttarförening sedan 2013. För jag älskar djur. Jag tar varje tillfälle jag kan få att vara i närheten av djur. Och jag ser det blir som en rolig träning att rida. Man får träffa djuren och samtidigt få träning av det. Första gången jag testade på att rida här så det var väldigt vingligt, upplevde jag det som. I och med att hästen är ju en levande varelse, så den rör ju på sig lite grann. Så jag tyckte det var väldigt vingligt. Jag hade två personer på varsin sida då, om mig. Ja. För er som inte har testat på att rida innan så rekommenderar jag det. Det är en väldigt rolig träning, sysselsättning. Man får närhet till djuren eller djuret. Och som sagt, det är en väldigt bra träning. Man tränar hela kroppen. Man tränar balans om man har dålig balans och styrka. Och man tränar väldigt, väldigt mycket. Ridningen för mig, ja, den betyder väl ganska mycket. Både det sociala och att det stärker mig som person, både psykiskt och fysiskt. Jag får komma ut i naturen och vara med djur. Jag bor annars i stan och jag kommer aldrig ut i naturen annars på det viset.